Klockan är typ 20 över 6 på lördag morgonen den 20 någonting. Jag är så jävla trött. Hallå! Yeah, du är här! Det är minus. Men jag har öx. Har du flex? Jo. Har sån där öx. Hallå? Hallå. Är det någon där eller? Jag vet inte. Åh jävlar. Jävlar vad du glittrar. Och för er som inte vet så ska vi på en spelning som heter någonting. Som de spelar typ metal där och det är tre band och det blir typ bra. Vad gott! Ja, vad gott det var! Sitter du och porrsurfar nu igen? Men bubben då? Va? Alltså jag är så jävla nöjd med den här kameran. I love you! Pepsion! Oh. Nu är det kallt ute nu! Hello? Nu kör vi! Jag får börja inte sakta men säkert bli vid. Very so sad. Nu ska vi i alla fall äta mat. När vi ska handla mat och sen ska vi äta mat och sen ska vi på den där konserten. Vi ska äta skräpmat. Oj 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 vad gott. Ska vi köra en par heta. Åh, vad fan är det här? Lilla Fanny. Lilla Fanny. Vad gör du? Jag råkar köra diket lite. Ika kvantum i Luleå. Vad är det för dag som idag? Är den här verkligen 5 spänn? Ja, det är ju bra. Vad gör du? Kan tavla. Ja, vi har det där borta. Där. Där. Jo, dit. Okej, okay, dit. Hej. Jura ska köpa ren kött. Jag hittade. Hon är från Stockholm by the way, så det kostar typ asmycket. Det är inte mitt fel. Det är din mammas fel. Vad har du gjort, Karin? Vad har du gjort? Varför måste du göra det här på mig? Majpa i Sverige ska ha kantareller en bre. Stort utbud. Storhandla godis. Nu kommer vi till det viktigaste. Hard decisions in life. Så Myra har köpt hem gravad ren inom lår. Oh! Alltså det är typ, vi snackar att det är typ 4 minus ute. Alltså det känns som att det är 20 minus. Och jag vet, du kommer hela kommentarsfältet bara, nu är jag från Norrland. Helvete! Nu ska vi i alla fall till Lillan och kolla på en konsert! Alltså det var insläpp för 20 minuter sedan. Sjukt stor spänning. Kör vi! Ja men jag tror fan inte man ser det. Det är ett norrsken här. Man ser det inte. Vi har ingen BH på oss! Vad är det vi gör? En vanlig dag hos MyFi. Du får bli klar, vad heter det för något? Vilken jävla fan, du är som en! Det är som att vi ställer sig på. Vad jag fick en ben? No! Nu är vi glada och nöjda igen.
Nu går vi! Woo! Oj, jävlar vad låst det var. Nu är det alltså morgonen efter. Ja, vi hade jävligt kul, vi kollade på The Intouchables, en oväntad vänskap. Den var jävligt sorglig. Satan, vilken flashbang. Fuck yeah. Det är söndag den 30 oktober. Och vi ska till stan. Men först ska vi äta på Max! Alltså titta vad jag hittar. Det är en morgonrock. Alltså jag måste ha den här. Oh my god, jag köpte den. Nu har vi i alla fall varit och shoppa. Och vi var och shoppa i typ 3 timmar. Och jag har aldrig gjort det här i hela mitt liv. Alltså den här morgonrocken, jag köpte den. Alltså jag är så jävla taggad för den här morgonrocken. Jag vill ha en svin länge. Men eftersom jag är 180 cm lång, så är det som att de jag hittar har typ gått till min mutta. Och så har de slutat där. Och så blir det ett jävla problem. Säg hej till kameran nu. Vi går med mormor och mormor är så jäkla cool. Hej mormor. Nu har vi varit hem och bytt om och nu ska vi på gymmet. Let's go! Duschat klart. Jag har inga ben kvar. Nej. Fy fan vad vi köttade idag, men det var så jävla nice att köra. Nu väntar middag hos mamma. Halloj! Hej! Hej! Så klart. Va? Ha ha ha!
den lilla sladden. Gör du, Molly? Du bara sitter och tittar. Vad är problemet, Morris? Nu tänkte vi gå och sova. Ses vi imorgon. Waiting for pizza. Vi har just ätit pizza och det var så jävla gott. Pepsi Max, givet. Mean Girls. Vill du ha mat? Godis? Här är slutresultatet. Egna hamburgare med eget bröd, karamelliserad lök, get, ost, majo, coleslaw. Nu är det dags att skjutsa hem Mira till stationen! Men i alla fall, tusen tack för att ni tittade idag. Jag kommer avsluta den här vloggen nu, så ska jag sätta mig och redigera den, så syns vi snart. Love you. Hejdå!